var på väg någonstans. Jag visste ej var den fanns. Jag hade kört rätt många mil. Jag hade lämnat mitt hem en kvart över fem. Var på väg och skulle köpa en bil. Jag körde långt ifrån stan, nästan hela dagen. Tänkte snart så är jag väl där. Och så glittrade fin, och snart ska jag bli min. Och som på bilden så stod den nu här. Det ska bli åka av i min raggarbil. Det ska bli åka av med riktig klass och stil. Det ska bli åka av, ja alla får vara med. Det ska bli åka av i min rosa cabriolet. Då fick jag syn på en grej. Det stod en jättesnygg tjej med tajta jeans och en cowboyhatt. Och hon gav mig en blick. Jag frågade om jag fick sätta mig bakom hennes ratt. Naturligtvis ja, men hon satte sig i stolen bredvid. Och hon sa efter någon mil, om du ska köpa min bil, så hoppas jag att du tar mig med.